ska du sandinas. Känner du dig ensam syster, lite kelsik eller dyster? Har du alltid asken att ta till? Sen har du kul tills det blir tråkigt, blir det obekvämt och bråkigt, plockar du bara ner din ask i lådan om du vill. Tänk dig att ha en man i byrån i en ask bland andra grejer, när som helst får lust och plockar du fram din ask. Tänk dig att ha en man i byrån i en liten ask bland andra grejer, när som helst får lust och plockar du fram din ask. Nu får du sjunga själva. Du fram din mask.